Lejonet och musen. En gång, när ett lejon låg och sov. En liten mus började springa upp och ner på honom. Detta väckte snart lejonet, som placerade sin enorma tass på musen och öppnade sina stora käkar för att svälja honom. "Ursäkta mig, å kung," ropade den lilla musen. "Förlåt mig den här gången, jag kommer aldrig att glömma det. Jag kanske kan ge tillbaka denna tjänst en dag." Lejonet blev så kittlad vid tanken på att musen skulle kunna hjälpa honom, att han livade upp sin tass och släppte honom. Någon gång senare. Lejonet fångades i en fälla. Och jägarna, som ville bära honom levande till kungen, band honom vid trädet, medan de gick på jakt efter vagn för att bära honom vidare. Just då råkade den lilla musen gå förbi och se lejonets sorgliga situation. Gick fram till honom och snart gnagde bort repen som band odjurens konung. "Hade jag inte rätt," sa den lilla musen. Moralen i historien är: små vänner kan visa sig vara bra vänner.